Jag är Karl-Josef och du lyssnar på Bibeln på ett år-podcasten där vi möter Guds röst och lever livet genom skriftens lins. Bibeln på ett år-podcasten presenteras av Heart of the Demaculato. Med hjälp av det stora äventyrets bibeltidslinje kommer vi att läsa hela vägen från Första Moseboken till Uppenbarelseboken och upptäcka hur frälsningens historia utvecklas och hur vi passar in i den historien idag. Detta är dag 13. Vi kommer att läsa Första Moseboken kapitel 25-26 från Job kapitel 15-16 och även från Ordspråksboken kapitel 2 vers 20-22. Som vanligt, bibelöversättningen som jag använder är Bibel 2000. Kom ihåg att du kan prenumerera på denna podcast om du inte redan gjort det genom att klicka enkelt på prenumerera. Som sagt, enkelt. Om du har lyssnat på detta så har du läst med oss i nästan två veckor vid det här laget. Så du kan förmodligen själv rabbla upp det här som jag brukar säga nu. Om du vill. Som sagt, vi börjar med att läsa i Första Moseboken kapitel 25 till kapitel 26. Nu kör vi! Första Moseboken kapitel 25 Abrahams barn med Keturah. hans död. Abraham tog sig åter en hustru. Hon hette Keturah och födde honom Simran, Jokshan, Medan Midjan, Jishbak och Shuach. Jokshan blev far till Sabba och Dedan, och Dedans ättlingar var asherierna, Letuskéerna och Lemurena. Midjans söner var Effa, Effer, Henok, Avida och Eldaga. Alla dessa härstammade från Ketura. Abraham gav allt han ägde åt Isak. Åt sönerna till sina bihustrar gav Abraham gåvor och medan han ännu levde skilde han dem från sin son Isak genom att skicka dem österut till östlandet. Detta är den ålder som Abraham uppnådde, 175 år. Sedan slutade Abraham sina dagar. Han dog efter ett långt liv, gammal och mätt av år och förenades med fäderna. Hans söner Isak och Ismael begravde honom i grottan. på det fält som tillhörde hetiten Efron Socharsson och som ligger utanför Mamre det fält som Abraham hade köpt av hetiterna. Där begravdes Abraham och hans hustru Sara. Efter Abrahams död välsignade Gud hans son Isak. Isak bodde vid Ber Lachairoi. Ismaels släktavla. Detta är släkttavlan för Abrahams son Ismael som Saras egyptiska slavinna Hagar födde åt Abraham. Detta är Ismaels söner med namnen i åldersordning. Nevajot, hans förstfödde, Kedar, Adbel, Mifsan, Mishma, Dumma, Massa, Hastad, Temma, Yettor, Nafish och Katma. Detta var namnen på Ismaels söner efter läger och byar, tolv hövdingar och deras stammar. Detta är den ålder som Ismael uppnådde. 137 år. Sedan slutade han sina dagar. Han dog och förenades med fäderna. De hade sina boplatser från Havila fram till Shur, öster om Egypten. Öster om alla sina bröder hade han sina lägerplatser. Isa och Jakob. Detta är berättelsen om Isaks, Abrahams, sons släkt. Abraham blev far till Isak. Isak var 40 år då han tog Rebecka till hustru. Hon var dotter till Aramen, Betuel från Paddan, Aram och syster till Aramen, Laban. Isak bad till Herren för sin hustru eftersom hon var ofruktsam och Herren hörde hans bön och hans hustru Rebecka blev havande. Men barnen sparkade varandra i hennes liv. och sa hon Om det ska vara så här står jag inte ut. Hon gick och att fråga Herren, och Herren svarade henne, Två folk finns i ditt sköte, två stammar skilda åt från moderlivet, det ena folket blir starkare än det andra, den äldre ska tjäna den yngre. När tiden var inne för hon tvillingar. Den första som kom fram var rödhårig och luden som en skinnfäll över hela kroppen, och man gav honom namnet Isa. Sedan kom hans bror fram med handen i ett fast grepp om Isaas fot och han fick namnet Jakob. Isak var 60 år när de föddes. Pojkarna växte upp. Isaa blev en skicklig jägare och höll till i skog och mark men Jakob förde ett lugnt liv och bodde i tält eftersom Isak hade smak för vilt. Tyckte han bäst om Iså, men Jakob var Rebeckas älsklingsson. Isa säljer sin rätt. En dag när Jakob kokade soppa kom Isa från markerna alldeles utsvulten. ”Ös upp av det röda åt mig, det röda där”, bad han Jakob. ”Jag är alldeles utsvulten.” Därav fick han namnet Edom. Men Jakob svarade. ”Bara om du ger mig din förstfödelserätt i utbyte. Då sa Isa, jag håller på att dö. Vad har jag för glädje av förstfödelserätten? Ge mig först din ed, sa Jakob. Isa gav honom sin ed och sålde så sin förstfödelserätt till Jakob. Då gav Jakob honom bröd och linsoppa. Han åt och drack, reste sig och gick. Så lite brydde sig Isa om sin förstfödelserätt. Första Moseboken kapitel 26 Isak och Rebecca i Gerar. Det blev hungersnöd i landet, en annan än den förra hungersnöden, den på Abrahams tid. Då begav sig Isak till filistierkungen kungen i Gerar. Herren uppenbarade sig för honom och sa, ”Bege dig inte till Egypten utan stanna i det land som jag ska visa dig. Bli kvar en tid i detta land så ska jag vara med dig och välsigna dig.” Åt dig och dina ättlingar ska jag ge alla dessa länder. Jag ska uppfylla det löfte som jag med Ev gav din far Abraham. Jag ska göra dina ättlingar talrika som stjärnorna på himlen. Jag ska ge dem alla dessa länder och alla folk på jorden ska önska sig den välsignelse som dina ättlingar har fått. Detta ska ske därför att Abraham lydde mig och rättade sig efter vad jag befallt, mina bud och stadgar och lagar. Isak slog sig ner i Girar, men när männen i staden frågade honom om hans hustru, sa han ”Det är min syster.” Han vågade inte säga att hon var hans hustru. ”Männen här kan döda mig för Rebeckas skull, hon är ju så vacker”, tänkte han. Han hade redan varit där en tid när filisterkungen Avimilek en dag tittade ut genom fönstret och fick se Isak vänslas med sin hustru Rebecca. då kallade han till sig Isak och sa Hon är alltså din hustru! Varför har du sagt att hon är din syster? Isak svarade Jag var rädd att bli dödad för hennes skull, men Avimlek sa Vad är det du har gjort mot oss? Det kunde, det kunde ju lätt ha hänt att någon av männen här legat med din hustru och då hade du dragit skuld över oss och Avimlek utfärdade en befallning till hela folket. Den som rör den här mannen eller hans hustru ska straffas med döden. Isak sådde där i landet och fick det året hundrafalt igen. Herren välsignade honom och han blev rik. Hans rikedom blev allt större. Till sist var han mycket rik. Han ägde jordar av får och kor och hade många tjänare. Allt detta väckte avund bland filistéerna. Alla de brunnar som hans far Abrahams män hade grävt på dennes tid fyllde de med jord. Och Avimelech sa till Isak, “Du måste flytta härifrån. då har blivit alldeles för stor för oss.” Då flyttade Isak. Han slog läger i Gerardalen och bodde där. Isak grävde åter upp de brunnar som hans far Abrahams män hade grävt, men som filistéerna hade fyllt igen efter Abrahams död och han gav brunnarna samma namn som hans far hade gett dem. När Isaks män grävde efter vatten i dalen fann de en källåder. Men hedarna från Gerar kom i tvist med Isaks helar och sa “Det är vårt vatten” och han kallade brunnen Essek. därför att de trätte mot honom. Sedan grävde Isaks män en annan brunn och det blev en tvist om den också. Därför kallade han den Sittna. Han bröt upp därifrån och grävde ytterligare en brunn. Det blev den blev det ingen tvist om och därför kallade han den Rechavot. Ty, sa han, nu har Herren gett oss utrymme så att vi kan föröka oss här i landet. Isak och Avimelek sluter förbund. Isak flyttade därifrån och kom till Beresheva. Den natten uppenbarade sig här för honom och sa- jag är din far, Abrahams gud, var inte rädd, ty jag är med dig. Jag ska välsigna dig och göra dina ättlingar talrika för min tjänare Abrahams skull. Där byggde Isak ett altare och åkallade Herren, där slog han läger och där grävde hans män en brunn. En dag kom Avimelek till honom från Gerar tillsammans med sin rådgivare Achushat och sin befälhavare Pickall. Då sa Isak till dem, ”Varför kommer ni hit, ni som tyckte så illa om mig att ni drev bort mig?” De svarade, ”Vi har tydligt sett att Herren har varit med dig, och nu har vi sagt oss att vi och du måste svära varandra en ed. Slut ett föredrag med oss och lova att du inte ska göra oss något ont, liksom vi aldrig har ofredat dig utan bara gjort dig gott. Du fick dra bort i fred, och nu har Herren välsignat dig. Isak gav ett gästabud för dem och de åt och drack. Tidigt nästa morgon svor de varandra en ed. Därefter tog Isak farväl av dem och de skildes i sämja. Samma dag kom Isaks män och berättade för honom att de hade funnit vatten i brunnen de grävde. Isak kallade brunnen Shiva. Därför heter staden än idag dag När Isak var 40 år tog han till hustruar, Judit, hetiten Beris dotter och Basemat, hetiten Elons dotter. De förbittrade livet för Isak och Rebecka. Job kapitel 15 Elifas andra tal. Elifas från teman sa hur kan en vis tala så i vädret och fylla lungorna med vind? Försvara sig med ganglöst prat, med ord som är till ingen nytta. Du undergräver gudsfruktan du fördärvar fromheten. Din synd lägger orden i din mun så att du väljer detta försåtliga språk. Din egen mun dömer dig, inte jag. Dina läppar vittnar mot dig. Var du den första människan som föddes? Blev du till innan bergen fanns? Lyssnade du vid Guds rådslag och tog all vishet för egen del? Vad vet du som inte vi vet? Har du någon insikt som vi inte har? Här finns gamla och grånande män, ännu äldre än din far. Är Guds tröst inte nog för dig? Ord som talas med mildhet. Varför tappar du besinningen och stirrar vilt omkring dig, du vänder din vrede mot Gud och låter orden strömma. Hur skulle en människa kunna vara ren, en av kvinna född, har rätt mot Gud? Inte ens sina heliga litar han på, inte ens himlen är ren inför honom. Långt mindre då något uselt och fördärvat människan som dricker synd som vatten. Jag vill säga dig något. Lyssna på mig. Vad jag har sett vill jag yppa. Det som visa män kan berätta, det som avslöjas av deras fäder och de som ensamma ägde landet, då inga främlingar bodde bland dem. Den gudlöse ängslas alla sina dagar, våldsmannen alla de år han förunnas. Överallt hör han skrämmande ljud, när han tror sig trygg. Rövarna där. Han har inget hopp om att undkomma mörkret. Han är dömd att falla för svärdet. Han irrar omkring efter föda, men finner ingen. Han vet att mörkrets dag väntar honom. Nåd och trångmål skrämmer honom, ansätter honom som en kamplysten kung ty han lyfte sin hand mot Gud och förhävde sig mot den väldige. sitt stormade han fram mot honom i skydd av sin välvda skuld. Hans ansikte sken av välmåga, kroppen svällde av fettmanu. Nu håller han till i ödelagda städer i hus som ingen bor i, som är dömda att bli ruiner. Ingen rikedom får han. Det han äger ska inte bestå. Hans ax ska inte böja sig mot jorden. Han undslipper inte mörkret. Han är en ranka som förbränns i hettan. Blommorna virvlar bort med vinden. Han borde inte lita på det som är tomhet. Då blir han bedragen och tomhet blir hans lön. Han vissnar i förtid, hans krona blir aldrig grön. Han är en vinstock som tappar karten. Ett olivträd som faller sina blommor. Ja, ofruktsam är de gudlösas hop. Elden förtär mutkolvars hus. De går havande med ofärd och föder olycka. Bedräglighet växer i deras buk. Job, kapitel 16 Job svar på Elifas andra tal. Job sa, Sådant har jag hört, så det räcker. Eländiga tröstare vad ni är. Har du slutat prata i vädret eller har du mer på hjärtat? Jag skulle också kunna tala som ni, om ni vore i mitt ställe, hålla långa utläggningar och skaka på huvudet. Jag skulle, kunna, jag skulle komma med stärkande fraser, ge lindring med läpparnas tröst. Talar jag, lindras inte min smärta. Tiger jag, slipper jag den inte. Han har tömt mig på all min kraft, så att alla omkring mig förfäras. Min skrumpnande hud har blivit ett vittne. Min tärda gestalt anklagar mig. Jag har blivit ett byte för hans rasande vrede. Han har visat tänderna mot mig och genomborrat mig med hetska blickar. Man hångrinar mot mig, skymfar mig och slår mig i ansiktet. Alla går emot mig i flock. Gud har utelämnat mig åt brottslingar kastat mig i syndares händer. Mitt i min trygghet skakade han om mig, grep mig i nacken och krossade mig. Han gjorde mig till mål för sina pilar, hans skyttar omringade mig. Skoningslöst genomborrade han mina njurar och lät min galla rinna ut på marken. Han har slagit bräsch efter bräsch och stormat fram mot mig som en kämpe Säck har jag sytt till min skorviga kropp Jag ligger maktlös i gruset Ansiktet bränner av gråt Det mörknar för min blick Ändå har mina händer aldrig fläckats av våld Och min bön har varit utan synd Täck inte över mitt blod och jord Låt dess rop aldrig tystna. Ja, i himlen har jag mitt vittne, i höjden min förespråkare. Mina vänner hånar mig bara. Jag vänder mig till Gud med min gråt. Må han försvara en dödlig inför Gud, så som en människa försvarar en annan. Mitt korta liv är snart förbi. Jag vandrar den väg som ingen går tillbaka. Ordspråksboken, kapitel 2 vers 20 till 22. Håll dig därför till de godas väg och följ de rättfärdigas stigar. Ty de rättrådiga ska bo i landet, de oförvitliga får stanna där, men de onda ska utrotas ur landet, de trolösa ryckas bort därifrån. Fader i himlen, vi ger dig lov och ära. Vi tackar dig igen för ditt ord. Vi tackar dig för att du har fört oss genom dessa två veckor som vi har lyssnat till ditt ord. Att vi har låtit det forma våra sinnen och hjärtan så att vi kan ha en världsåskådning som formas av dig. Att vi kan betrakta denna värld på ett sätt som är format av dig. Inte format av den brusna, trasiga världen omkring oss, utan är formad av brustenheten som har berörts av din nåd och kärlek. Fader, vi ber att du berör oss i vår brustenhet med din nåd. Gör oss hela, gör oss nya, gör oss dina. I Jesu namn ber vi. I Faderns, och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Okej. Okay. När vi följer den här familjens historia så kan man nu gott säga det gamla uttrycket ”sådan fader, sådan son”. Där vi har Abraham och Sara, där Abraham säger två gånger att hans fru Sara är min syster till Egyptens kung och till Avimelech. Och nu har vi här historien om Isak och Rebecka som gör exakt samma sak till exakt samma kille, Avimelech. Och man tänker, ah, vad är detta? Vad är det som leder oss att göra såna här saker. Vad är det som leder oss att falla i samma fälla om och om igen? Det är en av mysterierna i det mänskliga hjärtat. och det det är ju det, Precis som, som, som fader och son, eller mor och dotter eller generationer så kan, det, så kan det bara vara oss själva i våra egna liv också som gör detta. Hur ofta är det inte som vi faller i, i exakt samma fälla? igen och igen. Vi gör exakt samma sak som om vi följer samma manus igen och igen när vi byter ut det vi vet är sant, byter ut det vi vet är gott mot något som vi faktiskt vet är mindre bra, som är mindre sant. Faktum är att vi ser det i historien om Jakob och Isa. Så Isa är mannen på fältet. Han går ut, han får mycket viltkött och hans far älskar honom för att han tar med sig Pyte hem. Jakob är den tystare, mer hemvista sonen och hans mor älskar honom. Rebecka hade också fått det ordet att den yngre sonen Jakob skulle vara den större. Och Här är den här klassiska scenen där Isa kommer in från fältet och Jakob gör någon slags gryta. I grund under botten, en skål med linssoppa, i princip en röd gryta. Och jag kan passa på att säga detta också för att ge mer kontext till, till er. att I den tidiga världen överförde faderns välsignelse familjeauktoriteten, hör ni det? Inklusive präst och kungarollen till den som välsignades. Okay? Denna välsignelse överlämnades från far till förstfödde son men all för ofta skar de förstfödda sönerna i Israels historia av sig från denna välsignelse genom sin syndfullhet. Cain, Adams förstfödde, dödar sin bror och förvisas avskuren från den familjevälsignelse som istället ges till Seth. Isaks förstfödde Isa föraktar och säljer sin förstfödelserätt. I slutet av Första Moseboken kommer det att vara Jakobs fjärde son, den ångerfulla Juda som får välsignelsen att regera för sin ätt när hans äldre tre bröder förbi förbigås på grund av deras syndiga handlingar. I Första Moseboken finns det bara en förträfflig, trogen förstfödd son Noas förstfödde, Sem, som förebådar Guds eviga, trogna förstfödde son Jesus Kristus. Okej, okay. Jag känner att jag bara ville säga det, så att ni får lite mer kontext. till det här. Så Tillbaka till Isa. Så Isa är villig att byta bort sin förstfödelserätt som är hans arv. som den äldste sonen Skulle han få den största delen av all sin fars egendom och hans fars arv? Och han byter bort det för en skål med linser. Jag menar, Tänk på det här. Och vi tänker, hur dumt är inte det här av Isa? Men har du någonsin varit i det här läget där du är så hungrig att du inte kan tänka på något annat än det som är precis framför dig? Hur många gånger har du varit mitt i frestelsen? Vi har varit mitt i frestelsen. Vi kan inte tänka på något annat än det som är precis framför oss i stunden. Och Vi vet att nej, Gud, genom att säga ja till något annat än dig genom att säga nej till dig och ja till något annat än dig, byter jag bort det arv du har gett mig. Lyssnar ni? Då byter jag bort det arv du har gett mig, Gud, som du har skapat mig för. Du har skapat mig för himmelen själv, du har skapat mig för dig själv. Och mitt hjärta är rastlöst tills det vilar i dig. Och att nöja mig med något mindre än mitt hjärtas djupaste längtan efter evig kärlek är att nöja mig med något mindre än dig. Och något mindre än dig är något mindre än himmelen. Så vi är precis som ni så. Hur många gånger har inte vi bytt bort vår föreslår rätt som Guds söner som delaktiga hans gudomliga liv i evig kärlek för något så enkelt och simpelt som en skål med linser för att tillfredsställa ett flyktigt behov och ignorera vårt hjärtas djupaste längtan istället. Det är inte en så bra byteshandel. om man väl tänker efter, eller hur? Så Det här mysteriet med det brustna, trasiga mänskliga hjärtat mysteriet med det brustna mänskliga tillståndet vare sig det är generationellt Abraham och Isaac, eller om det är någon som i Isa och i oss själva... Låt oss inte heller glömma, som en sista sak, manipulationen från Jakob. Vi har Isas desperation, eller hur? Han är villig att byta bort sin först, för... En skål med linsoppa, men då har också Jakob som är den som strävar. Eller hur? Det är det namnet Jakob eh, betyder. Alltså den som ersättaren, the surplanter. Han är den som sträcker sig över sig själv, bortom sig själv, som är villig att byta linser mot en förstfödelserätt när han vet att Isa bara gör detta för att han är impulsiv. Det finns någon form av manipulation, det finns brustenhet och trasighet i oss alla både på mottagande sidan och på den givande sidan. Och så kommer vi ännu en gång tillbaka till detta behov vi har av Guds nåd. Det behovet vi har. Herre, det är, så lätt, det är så lätt att vara utanför frestelsen och säga att det är så dumt. Att säga att jag kan inte tro att någon någonsin skulle, göra detta, eller att jag själv ens någonsin skulle göra detta. Det är en annan sak att möta frästelsen. och befinna sig på den platsen där man bara känner att man är jag, jag, jag är desperat just nu. Jag är villig att byta bort det viktigaste i mitt liv, min djupaste identitet, mitt arv, min son eller dotteridentitet med Fadern mot något annat, betydligt mindre än detta. Det är därför vi behöver Guds nåd så mycket. Vi behöver också bli påminda om våra förfäder och när vi ser deras svaghet är det som en spegel och de avslöjar för oss vår egen brustenhet och trasighet och, och vår egen svaghet så att vi kan vara bättre förberedda att resa oss upp i Guds nåd och möta en ny dag. Och på tal om att möta en ny dag ber jag för dig denna nya dag och hoppas att du ber för mig. Fortsätt att be för varandra för det kommer att göra den här resan så otroligt mycket bättre. Men en dag i sänder, en dag i sänder med Herren, ett steg i taget. Mitt namn är Carl Josef och jag ber för dig. Och glöm aldrig att Gud älskar dig. Vi ses imorgon.